Carl Johan De Geer är konstnär, författare och filmskapare. Han är musiker, designer, kulturjournalist, fotograf, skådespelare och scenograf. Han har genom hela sin konstnärsbana från slutet av 1950-talet gått sin egen väg. Med ett genuint intresse för gamla kioskdeckare och hötorgsmåleri hamnar hans konst i en helt egen sfär. Det höga och låga möts i en kreativ kollision. I sommar visar Dunkers kulturhus en stor samlingsutställning kring Carl Johans mångfacetterade konstnärskap. Han föddes 1938 i Kanada. Fadern var diplomat och friherre. Under uppväxten flyttade familjen runt och bodde i Polen, Belgien, Danmark och Sverige. Carl Johan hade en rotlös uppväxt och det kom att påverka hela hans liv. 1959 började han på Konstfack. Han blev klar 1963 och började då arbeta som frilansfotograf. Många av Carl Johans svartvita fotografier ger ett ansikte av det lustfyllda, spontana och politiskt aktiva 60-talet. ...1965 öppnade Carl Johan en butik och textilverkstad i Stockholm. Han tryckte sina mönster själv. Färgstarka tyger med knivskarpa detaljer och fantasifull ornamentik är hans kännetecken. ...1970 var han med och startade den svenska formgivargruppen, Tio-gruppen. Den mest provokativa aktionen skedde redan 1967 då Carl Johan ställde ut vapenvägraraffischer under titeln Svik fosterlandet var onationell på Galleri Karlsson i Stockholm och som beslagtogs av polisen. Bland dessa affischer fanns en vid namn Skända flaggan där han på en brinnande svensk flagga hade skrivit kuken och tillfogat texten Skända flaggan vägrar vapen. Tillsammans med nära vännen Håkan Alexandersson skapade Carl Johan tv-serien Tårtan som sändes 1972. Serien hatades av kritikerna först för att bara ett decennium senare kultförklaras. Under 90-talet började Carl Johan att på allvar undersöka det egna jaget med hjälp av filmkameran. Den groande nynazismen föranledde Carl Johan att 2001 göra kortfilmen Mormor, Hitler och jag om den egna mormodens nazistsympatier. Filmen blev uppmärksammad och omtyckt. Långfilmen med kameran som tröst, del 2 från 2004, handlar om uppväxten, konstnärskapet och uppgörelsen med den adliga bakgrunden. Filmen hyllas av kritiker och går på export. Carl Johan De Geer är fascinerad av prins Eugens målningar och hans person. Han har bland annat målat Det försämrade molnet och andra pastischer på prinsens målningar. Han bjöds också in att utforma en utställning av prins Eugens målningar på Valdemars udde 2007. Han byggde då en utställning kring de tavlor som prinsen själv ratade. 2008 kom biografin Jakten mot nollpunkten. Den blev en stor framgång hos läsare och kritiker. Genom årens lopp har Carl Johan skrivit flera böcker i olika genrer. Så välkommen till en färgsprakande sommarutställning på Dunkers kulturhus. Fylld av humor och allvar. Med tyger, film, fotografier, scenografier och målningar. Du får uppleva hela det mångåriga, ständigt produktiva, egensinniga och samtidsorienterade konstnärskapet som Carl Johan De Geer står för.